Fredsavtalet är signerat, vi har nya rekord i Asien och en ljummen rapport från Skistar. Välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag den 18 juni, dagen före midsommar, veckans sista handelsdag. Varmt välkommen Gabriel Mellqvist. En historisk torsdag i flera avseenden får vi säga också. Ja, men vi har ju ett fredsavtal på plats. Där vill jag börja. Donald Trump valde alltså att signera fredsavtalet med Iran i Versailles. I Versailles där finns det mycket guld, det gillar Donald Trump. Pompa och stort ska det vara. Kritikerna påpekar att det här är ett historiskt avsteg från gamla principer och ambitioner. Man frigör pengar till Iran. Iran får fortsätta anrika uran, de får inte göra vapen men de får anrika uran och de får behålla ballistiska missiler. Fullständig kollaps skulle man kunna säga jämfört med hur Donald Trump själv har låtit tidigare. Jätteglädjande för marknaden, ett steg framåt. Donald Trump säger det här som att man nu har garantier på att det inte blir några kärnvapen och att man ändå har slagit ut Irans militär. Nej, men det är fascinerande hur det gick från att det här skulle vara ett snabbt krig där USA skulle vinna och istället tog det 3 månader. Vi har liksom historiskt höga bensinpriser i USA och de sjunker snabbt i och för sig. Vi har haft kraftigt sjunkande oljepriser också. Men visst, Marco Rubio, utrikesministern, fick ju stå bakom Donald Trump på presskonferensen. Han har ju ganska nyligen sagt att Iran inte ska få anrika uran. Nu står han bakom och ler medan man låter dem göra just det. Ja, nej men, och oljepriset då, ett fat Brent nu är nere på under $78 fall. Det var väldigt snabbt och säkert väldigt välkommet både av centralbanker och bolag. Och så har vi fått räntebesked från Fed igår också. Som väntat lämnade Kevin Warsh och Fed räntan oförändrad på 3,75%. Men det var en hel del annat under kvällen som kanske var lite mer oväntat. Om möjligt ännu mer historiskt. Man byter sätt att kommunicera helt. Kommunikén är 4 paragrafer långt, inget snicksnack och ett väldigt tydligt fokus på just inflationsbekämpning och metodikförändringar. Tidigare centralbanksdirektioner har misslyckats. Kevin Warsh ska lyckas. Jag undrar om det var det Donald Trump önskade sig när han tillsatte den här personen som Fed-chef. Tongångarna är hårda. Kritiken där är att vi än så länge vet väldigt lite om exakt hur han ska gå tillväga. Det var detaljfattigt men bombastiskt. Och vad säger du om marknadsreaktionerna? De svängde ju kraftigt under kvällen. Det var väldigt mycket att ta in väldigt snabbt. Halva direktionen tror på en höjning senare i år så att utgångsreaktionen var klart negativ. Tonen var hökaktig, alltså åtstramande. Men marknaden pendlade mellan hopp och förtvivlan. I slutändan negativ efter Fed-beskedet. Sen kom Donald Trumps fredsbesked och då fick det fart på asiatiska börser under natten. Mycket spännande. Jag vill också hinna prata lite bolagsnyheter på hemmafronten. Skistar rapporterar en omsättning i linje med förväntningarna. Resultatet däremot lite högre än vad man har trott för 3:e kvartalet i bolagets brutna räkenskapsår. Men rörelseresultatet minskar med 8% jämfört med för ett år sedan. Det här förklaras då främst av ökade kostnader till följd av högre priser på diesel och energi och en påsk med lite avvaktande gäster. Ja, tveksamma konsumenter och dyrare bensin, driftskostnader och som du säger minskad vinst. Å andra sidan var förväntningarna lite lägre. Jag tror att aktien snarare ska upp någon procent än ner på det här. Men visst, det finns nog en hel del att önska. Stefan Sjöstrand är med oss i studion alldeles strax. Efter börsöppning så kommer det har skett mycket annat också. Ericsson får ju en ny vd och då blir det också David Hammarvall som utses till chef för affärsområdet Networks eftersom att nuvarande chef då blir vd för hela bolaget. Långvägare i koncernen har jobbat där sedan 2007 så tämligen ordnat tronskifte, ett snäpp uppåt får vi säga. Det här borde inte göra några skillnader direkt men ett välkommet och trevligt byte. Och medicinteknikbolaget Boule Diagnostics, där har man också fått en ny vd. Johan Folkunger heter han. Vi får önska honom all lycka. Boule Diagnostics är ner 92% på 5 år. Den senaste rapporten var ingen klang- och jubelföreställning heller. Omställning pågår dock.
Och så har Attendo gjort ett mindre förvärv, bland annat LSS-boenden och äldreboenden i södra Sverige. Det är Skåningegård-gruppen som man köper. Ingen prislapp anges. Jag tänkte jag tittar in i kameran här och säger ajabaja Attendo. Ni kan väl skriva ut omsättning på det ni förvärvar i alla fall så man kan sätta det i kontext. Det gör man inte, men det handlar om 9 omsorgsenheter, ungefär 100 anställda. Tänk på att den här koncernen har 17 000 anställda i Sverige, så det är ett ganska litet så kallat bolt-on-förvärv i linje med bolagets uttalade policy. Och nu så har Stockholmsbörsen hunnit öppna. Stockholmsbörsen stiger ungefär 0,2% i öppningen. Vi ser Skistar lyfta 6% på sin rapport. Ericsson upp 0,8%. Det efter nya beskedet om att det blir David Hammarvall som blir chef för affärsområdet Networks. Ser Attendo upp 0,5%, Medivir upp 1,6%. De har tagit in pengar till 5% rabatt. Noterar att Check-in som också tagit in pengar, de backar över 10%. Karnov ner drygt 5%. De har fått en säljrekommendation efter att SB1 tagit upp dem för bevakning. Bland annat. Gabriel, vill du reflektera någonting över de rörelserna vi ser? Nej, jag tycker inte att det är några jättestora rörelser förutom Skistar då, som är upp ganska kraftigt. 7% hade i 8% nu hade nog inte jag gissat när jag läste siffrorna. Jag undrar vad bolagets vd hade chansat på. Ja, vi kan väl säga välkommen hit Stefan Sjöstrand, vd då för Skistar. Om vi börjar, vad tycker du själv om kvartalet? Jag är inte riktigt nöjd med kvartalet. Vi drabbas ju av, som många andra egentligen, av lite svagare consumer confidence skulle jag vilja säga. Vi har ju ett svagare bokningsläge när vi går in i slutet av säsongen, så vi eldar på ganska mycket i marketing. Vi sänker våra priser och det är klart det drabbar ju våra marginaler. Jag trodde Skistar bara höjde priserna. Nej, vi sänker priserna också och sen så drabbas vi också av, precis som ni nämnde i sändningen, ökade oljepriser. Vi kör ju HVO 100 som vi gör för att vi vill säkerställa att vi har en stark hållbarhet, och det kostade 29 kronor litern här till exempel i april månad, så det är ju väldigt höga priser. Och sen såklart ökade elkostnader också, så att vi ligger i linje med förväntningarna med topline, men ett mycket svagare resultat än vad jag hade räknat med. Så inte helt nöjd. Samtidigt om jag blickar framåt eller ser de 9 månadersperioden skulle jag ändå vilja säga att den är väldigt stark då, eller stabil. Där växer vi 7% på 9 månader. Vi levererar ett resultat på 5% och rensar jag för realisationsvinster så är det ju 9% bättre, så att där är det stabilt på den perioden. Jag antar att bokningsläget framåt är en bidragande faktor till den starka kursreaktionen. Hur mycket av det drivs av de här prissänkningarna som du berättade om nyss? Nej, egentligen inför nästa vinter så kommer vi höja priserna ungefär 4-4,5%. Det är det vi har aviserat. Men jag skulle nog vilja säga att det här osäkra omvärldsläget, det gynnar oss då istället. Så att ha 3% bättre bokningsläge, det är väldigt starkt skulle jag vilja säga. För att man kan ju tycka att 1 eller 2% det är inte så mycket, eller 3, men om man tittar på totalen i antalet bokade netto så är det på en hög nivå, vilket såklart känns bra inför vintern. Och de här bränslepriserna, energipriserna, vad kan ni göra för att parera dem? Det är jättebra. När det gäller energi så hedgar vi, och det har vi gjort. Så varför det blev ökade energipriser i år egentligen för att vi har haft en ökad förbrukning för att det var väldigt kallt under februari-mars och där hade vi inte hedgat den volymen riktigt, så därför stack den. Men vi hedgar annars el, så den kommer vara på en liknande nivå som vi har haft i år. Vi jobbar också för energiförbättrande åtgärder. När det gäller diesel så kan vi inte påverka det egentligen, så det kommer att pareras. Men däremot kan vi påverka andra kostnader, och det gör vi. Så vi har bestämt oss för
och jobba med våra kostnader för att kunna leverera stabila resultat framåt. Och på vilket sätt? Alltså drar ni ner Egentligen, på det är personal? egentligen över hela linjen egentligen som man gör, som många andra bolag gör när man ser över sina kostnader. Det gäller både förändrade arbetsmetoder, men det gäller ju också att vi behöver se över våra inköp och hur vi agerar i vår verksamhet. Så att vi försöker bli bättre. Har du någon reflektion kring fredsavtalet som signerades igår? Kanske inte i detalj, men det borde ju tala för lägre bränslekostnader och kanske en gladare konsument. Ja, framförallt tror jag vi hade svag consumer confidence i det kvartalet där vi levererar vår rapport nu. Men vi ser ju också att consumer confidence vänder uppåt nu. Så det är klart att det är väldigt positivt för oss och för många andra. Och vi ser också sällanköpsvaror har ökat den senaste tiden och så vidare. Vi vet också att konsumenterna har mer pengar i plånboken än vad man haft på väldigt, väldigt länge. Så det talar också för oss. När det gäller fredsavtalet, jag kan inte kommentera det för jag har faktiskt inte satt mig in i det. Men att det är klart det förstår jag, men du har en optimistisk Thule Familjs grundsyn i dagsläget? Svar ja. Mm. Funderar lite på, ni har ju inte haft några fastighetstransaktioner under de här 9 månaderna. Ser du att liksom den transaktionsmarknaden kan börja komma igång nu, eller vad säger du där? Ja, men det är en jättebra fråga, för vi har ju guidat marknaden på 70-100 miljoner i transaktioner varje år, men nu ser vi att det är avvaktande. Det är mycket mer avvaktande än vad vi hade trott. Där hade vi förväntat oss att den skulle komma igång snabbare. Så nu säger vi att vi kommer landa ungefär som i fjolårets nivå, så att vi förväntar oss någon transaktion i 4:e kvartalet. Men det blir inte de här 70-100 utan kanske snarare ner mot 50 då istället. Men det här är långsamt alltså. Vi kommer liksom inte igång där. Förlåt, jag blir så upphetsad så jag avbryter. Det här är alltså Täby-farsorna som inte vill köpa stugor i Åre, och det är också consumer confidence fast i big ticket-segmentet, eller ska vi tolka det? Nej, men jag tycker det som är intressant är ju att om man tittar objekt som är i en prisklass runt 10-15 miljoner, de säljs och där finns det en marknad. Men om man går in och tittar i segmentet runt 4-5 miljoner, där är det väldigt avvaktande, och sen har du lägenhetspriser runt 2-2,5, de säljs också. Så det är det här mellansegmentet där vi är ganska starka normalt sett när vi bygger våra bostäder, kanske en 6-bäddsstuga eller 8-bäddsstuga och så vidare. Där är det lite tuffare just nu, och därför väljer vi själva också att inte dra på där. För det är ju det som är en av styrkorna i vår balansräkning, att vi sitter på väldigt stora marktillgångar och vi väljer när vi vill dra igång de här projekten, och ser vi att det är något avvaktande, då avvaktar vi också, för att då väljer vi hellre att ha en högre balansräkning istället. Det är en negativ organisk tillväxt om 1% i det här kvartalet. Vad ska du göra för att vända den trenden? Nej, men jag tycker att som jag säger, jag är inte nöjd med kvartalet. Och tittar jag då på 9 månader istället, så visar vi ju faktiskt att vi har tillväxt i alla intäktsströmmar. Vi har en tillväxt på antal skiddagar. Vi ser att vi växer med internationella gäster. De står för 40% nu, från 20 till 40 på 5 år, vilket jag tycker är intressant. De internationella gästerna spenderar lite mer. Och det gör ju också att vi har gått in i de nya intäktsströmmar, som till exempel våra retailverksamhet. Och vi växer ju med 13% i kvartalet på retail. Och tar du Equip som är vårt eget varumärke, där växer vi ju 30%. Så det är en oerhört stark ska man säga, tillväxtdel som vi ser inom retail. Så att gå in i fler intäktsströmmar, det är det vi har valt att göra för att balansera vår verksamhet också. Och det har visat sig att det har fungerat väl. Men vi investerar ju också. Och det tror jag är svaret på din fråga, att vi väljer att investera i gästförbättrande åtgärder, så som till exempel över 300 miljoner i snöproduktion och en snögaranti som ingen annan i Skandinavien kommer kunna ha. Var det 498 nya snökanoner? Ja, exakt. 489. Ja, 489 stycken. Det var någon som sa, ska du inte skriva 500? Nej, det är 489. Så då ska vi skriva det. Och det är ju såklart någonting som kommer vara en väldigt stark konkurrensfördel för att man ska välja Skistar och ingen annan destination. Blev du rädd när du läste Vails rapport? Jag brukar alltid fråga dig om den amerikanska storebrorsan. De hade
hade jättedålig vinter och kom med en riktig stinkbomb. Jag blev inte rädd när jag läste den. Däremot så skulle jag säga att det vi gör talar för att vi är inne på någonting rätt genom att investera i snöproduktion och erbjuda den här snögarantin för våra konsumenter. För vi ser att de här klimatförändringarna är här och genom att vi kommer kunna erbjuda den här garantin ser vi också att det är en styrka för framtiden. Och sen även då de här nya liftarna som vi investerar i, det är också någonting som vi ser att våra gäster önskar och därför är jag extra glad över de här förbättrade NPS-värdena vi har på samtliga destinationer under vintern faktiskt. Jag funderar på lite, du pratade initialt om bokningsläget framåt plus 3%. Tidigare så har du pratat om att konsumenten bokar mycket senare. Så hur ser du på den dynamiken och hur länge kan du vara konfident i att ni inte kommer behöva sänka priserna? Ja, men jag blev lite överraskad över de här 3% faktiskt. För vi hade ju vår förra rapport för 3 månader sedan, då hade vi plus minus 0. Och sen, så jag tror att det finns flera faktorer till varför vi har det här ökade bokningsläget. Dels så ser vi den här investeringarna vi gör i gästförbättrande åtgärder som snöproduktion. Men vi ser ju också det här kan man säga ostabila marknadsläget och det brukar gynna Skistar. För då väljer många gäster att faktiskt stanna hemma och semestra på hemmaplan. Så det skulle jag vilja säga talar för oss. Jag tycker att det är spännande för du har ju återkommit flera gånger till att du faktiskt inte är nöjd med den här rapporten. Samtidigt ser vi kursen då upp över 10%. Vad är det marknaden ser som du inte ser? Nej, men jag tror att våra 9 månader är ju stabila som jag är inne på och att vi växer 7% är högre än våra finansiella mål. Och tar jag bort realisationsvinsterna som då är 0 de här 9 månaderna och tar jag bort dem så växer vi resultatet med 9% och det är ju ett stabilt resultat i de här osäkra tiderna. Tittar ni på vårt kassaflöde, vi har 200 miljoner bättre kassaflöde. Vi har nettoskuld som är 1,1. Så vi har väldigt stabila finanser i vår rapport totalt sett. Och jag hade väl hoppats såklart att kvartalet skulle varit bättre. Men nu är det inte det. Och då får vi ta tag i det. Och det gör vi. Och jag tror att det här bokningsläget på 3% är nog det kanske som marknaden reagerar på. En liten kontext är ju att Skistars aktiekurs har varit skidbacksformad de senaste veckorna. Så det här är väl en välkommen återhämtning. Ja. Får vi se som ett plus ändå. Stort tack Stefan Sjöstrand för att du kom hit idag. Tack själv. Spännande då att se att aktien är alltså upp ungefär 10% på en Stockholmsbörs som är uppe över 0,5%. Hexagon återfinns i botten på OMXS30. De har fått en sänkt rekommendation från Barclays till undervikt. Vi ser att det är framförallt verkstad och bankerna som går bäst på Stockholmsbörsen. 2 reflektioner där. Den ena är att bank gick starkt på Wall Street även igår. Jag har funderat också på om gårdagens högaktiga Fed-besked på något sätt kan skicka upp svenska räntor också. Nu ligger Riksbanken lite efter. ECB har höjt, Fed är mer högaktig. Kanske blir det en räntehöjning till också från svensk del. Spelar det någon roll för dina kunder? En höjning? Jag skulle säga att en höjning spelar nog mindre roll. Tittar vi på den nivån som räntorna är just nu så jag tror att många faktiskt förväntar sig kanske till och med en halva upp eller har gjort sig redo för en halva upp. Det viktiga för oss tror jag är att den totala plånboken är på en bra nivå. Så räntorna, att de kan ligga där de ligger i en ballpark och sen också att energipriserna börjar stabilisera sig. Det tror jag också är viktigt för man tittar på totalen i sin hushållsekonomi. Och det gör de förhoppningsvis. Alltid roligt att ha Stefan i studion. Ja, alltid roligt och alltid roligt att ha dig också, Gabriel, i studion. Kan jag passa på att berätta att det är flera räntebesked som kommer idag. Storbritannien, Norge och Schweiz kommer alla fatta beslut om att om räntorna oförändrat. Ja, men Alperna är ingenting för oss. Vi skidar svenskt. Gläder mig. Mer om räntebeskeden på e5.se. Och så hoppas vi att vi ses i Börslunch igen. Tack för nu.
från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.